Nu ska vi tala om det här med övervikt. Många lider ju utav det och kanske till och med fetma hela livet. Och det drabbar ju också kroppen på så sätt att man får följdsjukdomar. Och till hjälp idag så finns främst magsäckskirurgi och bantningsindustrins förenklade och ibland också felaktiga råd. Många drömmer kanske om ett piller som får oss att tappa vikt. Ja, kan vi säga att det finns nu Ylva Trolle Lagerroos som är forskare vid Karolinska institutet och specialistläkare på Överviktscentrum på Karolinska också? Ja, alltså vi har ju nu på kort tid fått till och med två nya läkemedel för viktbehandling. Vilket för oss som jobbar med det är fantastiskt. För det är vi inte bortskämda med. Och då tänker många, äntligen, nu kan jag bara ta ett piller, svälja det och så är allt klart. Ja. Är det så enkelt? Tänk om det vore så enkelt. Nej, utan det ska ses som ett komplement till att man måste fortfarande göra jobbet. Att ta tag i kost och motion, så är det. Men ska vi till början klargöra vad vi talar om här? Mm. Vilka är det som måste ta tag i sin vikt och vilka är det som kan klara sig ändå med några trivselkilo? För vi talar inte om hur det ser ut här nu, utan vi talar om vad som påverkar vår hälsa. Precis. Och det är ju just när vikten har lett till sjukdomar som ofta har med vikt att göra. När vikten i sin tur har lett till diabetes till exempel, höga blodfetter eller att man redan har fått en hjärtinfarkt, så kanske det är dags att faktiskt fundera på om man ska göra någonting åt det. Mm. Och vad gör det här pillret? Ja, det här pillret och också det här andra läkemedel som har kommit, de fungerar så att de påverkar vår aptitreglering. Så att man helt enkelt känner sig mer mätt och mindre hungrig. Och hur många är det som drabbas av övervikt just för att man är för hungrig jämfört med andra anledningar? Alltså det finns ju många anledningar till att äta egentligen, eller många anledningar till att man får i sig mer energi än man gör av med. Och det är inte alltid just hunger som är problemet. Men för dem där hunger är orsaken till att de har lagt på sig vikt, så är ju ett sätt att bli mätt en lösning. Men vad ska man ha för BMI för att kvalificera för att ta det här pillret då? Ja, då ska man vara fet. Alltså då ska man ha ett BMI över 30 för att kunna vara aktuell för det här. Det kom ju något annat så här preparat som blev populärt i filmstjärnekretsar som människor som var ganska smala redan började äta. Är det bra att göra det överhuvudtaget? Nej, men om man inte har ett viktproblem så ska man ju inte försöka gå ner i vikt, eller hur? Mm. Det är som att har man inte huvudvärk har man ingen huvudvärkstablett. Mm. Men vi lever ju i en kultur där det finns en stor fixering vid yta fortfarande, helt enkelt. Finns det en risk med sådana här läkemedel att det missbrukas? Som det är nu så är ju de här läkemedlen, de får man på recept. Så att det är ju först efter noggrann läkarkontroll och recept som man kan få dem. Och det är ju som ett komplement till en hel behandling just med kost och motion. Mm. Men hur stor del av Sveriges befolkning borde egentligen kanske ta tag i sin vikt just av hälsoskäl? Ja, alltså vi vet att 6 av 10 män är överviktiga eller feta. 4 av 10 kvinnor. Ungefär 15% av dem har ett BMI över 30, alltså feta. Så där har vi lite grann en känsla för vad det kan röra sig om. Kanske ungefär en miljon personer. Och liksom i övriga västvärlden så har vi ju sett att det här, allt fler drabbas av en ohälsosam övervikt. Men vad beror det här på egentligen? Ja, men vi lever ju i ett samhälle där vi ständigt exponeras för underbart, vacker, god, läcker men också energität mat. Vi kan äta egentligen när som helst på dygnet, samtidigt som chansen att röra på sig minskar. Mm. Och du har tagit med de här tallrikarna. Den ena är från mormors tid kanske? Ja, den här är från farmors kök. Ja, det är för din farmors kök. Ja. Ja, där får du inte plats lika mycket av allt. Nej, alltså det här är, det finns ju många skäl till att vi har att vi lägger på oss i vikt. Och några av skälen är nog att vi helt enkelt inte vill luras in i att lägga på och äta mer. Och tittar man då på en modern tallrik, det här är ingen ovanlig tallrik, varken på restaurang eller hemma. Så är det klart att vi lägger ju på mat så att det ser trevligt ut på tallriken. Vi äter ju också med ögonen. Men lägger vi på och fyller den här tallriken
så den ser bra ut. Och skulle vi lägga över det här så skulle det se alldeles för lite ut. Ja. Så att vi luras in i att det är så, äta mer. Du påpekar också att maten var ganska brun förr i tiden också. Att det inte blir lika aptitligt. Är vi så liksom lätt påverkade? Vi är påverkbara, absolut. Vi vet att blinda lägger på mindre på tallrikarna till exempel. Så att vi, ögonen är en del av ätandet. Vad är det mer för mekanismer som gör att vi luras in att, så att säga, äta för många kalorier? Ja, det kan ju till exempel bara vara en sån enkel sak som att man lägger upp maten på bordet. Och står det framför en så är det lätt att man lägger på lite mer och tar en portion till oreflekterat. Det är ju trevligt. Det är ju trevligt, men man kanske ska prova att låta maten stå kvar på spisen. Så man måste resa sig upp och gå och ta mer. Ja, och sen allt det här, du talar om de här energitäta, till exempel dryckerna som är ganska lätta att klunka i sig. Speciellt kanske när det är varmt ute på sommaren. Och tänker man ut ett nytt bantningspreparat som hjälper oss att vara mera mätta, så kommer ju inte det ha någon effekt om energin vi får i oss är från det vi dricker. Att vi dricker alkohol, dricker energi, dricker läsk. För att dricka kan man göra utan att bli så väldigt mätt. Men just den här läkemedlen som kommer nu, i vilket sammanhang funkar de och vad får de för effekt? Ja, de slår ju just på hungern. Så är man en person som är driven av sin hunger. Alltså många kan ju beskriva att de kan knappt arbeta på förmiddagen för de tänker på lunchen. Att hungern driver att man tar mer, att man fikar, att man vill ha mer och man tänker mycket på mat. Så det är klart att det blir ju en hjälp om man slipper ha det där draget av hunger hela tiden. Och så måste man träna samtidigt. Det är aldrig fel att träna. Nej. Men du har ju några tips också som du har just samlat ihop, och det är lite grann de gamla vanliga sådär. Utom krydda mer, det var intressant. Krydda mer, för en del kan krydda mer vara så att man känner att man får mer, det smakar mer helt enkelt. Man blir mer tillfredsställd. Vi pratade om att byta mindre tallrik. Ja. Man kan fylla halva tallriken med grönsaker. Det är ju ett känt tips. Själva tallriksmodellen. Fyller man hälften med grönsaker så kommer det bli mindre energi totalt. Ja, om man inte har för stor tallrik. Det en jättestor tallrik. Ja. Så är det fortfarande bra att äta grönsaker. Ja, så är det väl naturligtvis. Du kommer vara med oss under morgonen. Du ska också svara på frågor om just det här med att gå ner i vikt eller om att ha övervikt. Nyhetsmorgon@tv4.se. Du är hjärtligt välkommen tillbaka. Tack så länge. Mm.